Välkommen till NetSuite Tweet Success demonstration av Item Management. I denna demonstration går vi igenom artikelhanteringsprocessen. Som Inventory Manager är detta min instrumentpanel som kommer förkonfigurerad och innehåller påminnelser, genvägar och nyckelmätningar som är nödvändiga för att jag ska kunna utföra mitt jobb på ett effektivt sätt. Ett mätetal som jag vanligtvis övervakar är sales by item. Jag har detta mätetal markerat här på min instrumentpanel och genom att klicka på View detail kan jag gå vidare för mer detaljer och information. Jag tittar nu på min fullständiga rapport för sales by item. Jag kan ändra datumen här och dela upp detta ytterligare genom att använda NetSuite segmenteringsstrategi och visa mina redovisningar baserade på klass, avdelning eller plats genom att ändra kolumnrubriken här längst ner på skärmen. Det är också möjligt att se detta efter vecka, månad, kvartal eller år. Jag ska börja titta på detta efter plats. Med ett klick kan vi se vår Sales by Iden by Location-rapport. Alla våra rapporter kan man gå djupare in på och inom några klick kan jag navigera från denna konsoliderade resultaträkning till alla transaktioner i fråga. Låt oss först titta på transaktionerna som ligger bakom försäljningen av vår iPad Pro. Här kan vi se alla detaljer om transaktionerna. Jag går djupare in i den första transaktionen för att titta på fakturan. Vi har länkar till våra kunder, sålda artiklar och betalningar relaterade till denna transaktion. Vi ska nu till vår artikel för att se hur denna var tillagd. Genom NetSweets funktion av drill down så kan vi se att vi har gått djupare in i våra rapporter för att kunna framkalla mer information angående vår artikel. Detta representerar en rapport med den enda källan till sanningen för denna artikel. Detta är en lagerorder till salu. Däremot har vi många olika artikeltyper som artikelgrupper, paket, icke-lagervaror och servicetyper. På fliken Purchasing Inventory kan du ställa in information som ombeställning för varor, automatisering av direktleverans eller objekt som automatiskt måste utlösa länkade köp eller arbetsorder. Här kan jag hitta mina lagermängder till hands efter plats. Och kan också se den genomsnittliga kostnaden per enhet. På fliken sales pricing med rätt behörigheter från min administratör kan jag ställa in prissättningen för denna artikel med flera prissättningsnivåer och mängdpris. Dessutom kan du se på fliken accounting att jag kan använda de relevanta kontona för det här objektet för att bestämma den korrekta huvudbokspåverkan. I det här exemplet kan du se vilka inkomster, tillgångar och kostnader för sålda varor som har tilldelats till denna artikel. Tack för att du tittade på denna demonstration. Om du har några frågor, kontakta din kontohanterare.